Det blir allt viktigare i vårt samhälle att vi vågar bry oss och att vi visar varandra omtanke. Helsingborgsen vill därför, tillsammans med andra aktörer i Helsingborg, sprida budskapet Våga bry dig, som utgår från det arbete som den ideella föreningen Huskurage driver, att förebygga och förhindra våld i nära relationer. Våga bry dig handlar om att visa omtanke om sina medmänniskor. Det kan gälla oro för våld i familjen, att uppmärksamma en åldrande granne eller ett barn som far illa. Är du orolig för din granne? Så här kan du göra för att hjälpa till. Knacka på. Du behöver inte stå kvar. Det kan räcka med att knacka för att påverka situationen. Vid behov, hämta hjälp. Fler grannar tillsammans kan bidra till att skapa ökad trygghet. Ring polisen. Kontakta alltid polisen vid situationer som upplevs som akuta eller hotfulla. Vi kan alla ta ansvar, agera och hjälpa varandra. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Våga bry dig. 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 Våga bry dig.